Det är svårt att se. Men den här kullen här framför mig är en gammal gravplats från järnåldern, yngre järnåldern. Kanske 1500 till 1000 år sedan så stod det en gård här. Eller 2. Det bodde människor här. Och jag blir alltid så tagen. Det här är en bit från där jag bor. Kanske 4-5 kilometer. Men jag blir alltid så tagen varje gång jag går förbi här. För att det är något, vad heter det? Jag blir historiens vingslag av att det här är människors verk. Från en tid när världen var annorlunda men ändå densamma. De som bodde här, de var ju smarta. Det här var en bra plats. Läget var liksom skyddat. Det rann en bäck genom här. Havet ligger nära. De jagar säl och brukade jorden och de hade det säkert bra här. Precis som jag har det bra här. Och varje gång som jag går hit så tänker jag att jag ska gå och sätta mig på den här gravhögen för att jag har faktiskt aldrig gjort det. Jag blir lite tagen varje gång jag kommer hit. För det känns symboliskt att jag sitter här på en plats där människor levde innan mig. Och vi delar ju på ett sätt upplevelser genom historien. Ibland så flyger det korpar över här och det gjorde det väl säkert då också. Under senmedeltiden. Nej, sena järnåldern. Det som vi kallar för vikingatiden. En del av den. Sista lilla svansen av järnåldern är ju vikingatiden. Men jag stannar aldrig och jag springer bara förbi jämt. Jag känner mig förbunden med den här platsen, eller rättare sagt med människorna som levde här då. Fast jag inte är släkt med dem. Mer än att vi alla människor är släkt med dem som levde för så länge sedan på något sätt. Men jag tycker om känslan av att jag är sammanbunden med den här platsen. Fast jag inte är det. För jag är ju inte det. Jag kommer ju inte härifrån. Så det finns liksom inga tydliga biologiska rötter här. Det är bara det att jag tänker att här levde människor. Och de tittade upp mot himlen och såg de här korparna som flög här 2 och 2. Precis som de gör när jag går ut och går eller springer här. Och att det betyder någonting för dem och då betyder det någonting för mig liksom. Och det gör mig stolt och glad och det pirrar i mig av tillhörighet och fascination. Det här att jag hör hemma här. Fast jag inte gör det. För jag hör ju hemma... Ja, vad hör jag hemma? Vad är det där att höra hemma? Jag hör ju inte hemma här bara för att det levde människor här förr och jag bor här nu. Jag hör ju hemma här för att jag har bestämt mig för att jag bor här. Och det är ju egentligen ett högst flyktigt sätt att avgöra vad som är hemma eller inte. Men det är väl egentligen det bästa vi kan ha och ta till. Därför att vad är det att höra hemma? Det är ju bara en känsla. Finns ju ingen objektiv sanning i att höra hemma någonstans. Det är därför jag tycker det är så konstigt när man börjar skrika och prata om att det här är vår plats. Vår bygd, vår jord. Nej, för det är ju inte det. Allting ändras ju hela tiden. Jag läste någonstans att under järnåldern och tidigare ändå kanske och vikingatiden så uppförde man gårdar nära gamla gravhögar som man inte ens visste vilka som var i den liksom. Därför att det gav en signal till bygden att det här är vår plats sedan eoner. Inte helt olikt hur vi håller på idag, just det där med att vi försöker signalera tillhörighet. Och det är en skön känsla ju att höra till. Det här som jag känner nu när jag sitter här på de som levde här förr. Mina förfäder, fast de inte är det. Jag känner mig ju hemma här. Det är en skön känsla. Jag får någon bild av att jag skulle vilja typ ligga här en hel dag. Somna och vakna till. Av att någon fritidsmotionär petar på mig med sin gåstav. Lever du?
Men jag tycker det är viktigt att komma ihåg att det bara är en känsla. Det är en viktig känsla och den är fin och skön. Men man får inte låta den bli en lag. För att om en sekund så är det här inte min plats längre. Då tillhör den någon annan, några andra. Och om ytterligare en sekund så är det ingen jord här. Bara tom expanderande världsrymd. Det är så dumt att fästa sig vid platser i bokstavlig mening. Och jag kommer ju som sagt inte ens härifrån. Jag kan njuta av att jag sitter här och känner mig hemma och låta det få räcka. Därför den enda platsen jag egentligen hör hemma på är ju med mig själv och de jag älskar. Eller hur? Eller? Men tack i alla fall. Ni som levde här och som begravdes här. Ni som satte de där stenarna på baksidan av mig. Ni som vilar här kanske under mig i jorden. Det här var allt för mig idag. Jag ska gå hem nu för vi ska packa, för vi ska ut och resa. Till en annan plats. Någon annanstans på jorden. Och där kommer jag säkert också känna hemma. Fast jag inte är hemma där. Okej, det här var allt för nu. Hoppas att ni har en fin söndag. Eller vilken dag det nu är när ni tittar på det här. Och vi ses igen nästa vecka. Skylt. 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 Hej då.